i början när jag var chef så gjorde man ju liksom fel. Jag trodde ju att alla ville utvecklas och ta nya positioner och du vet. Så jag bara, det är ditt nästa steg, hur kan jag hjälpa dig och sådär. Nej, jag tycker det är bra här. Ja, okej. Men det är bra, för vet du vad jag kom på? Att i den nya världen vi lever i så är det otroligt mycket utveckling som behöver vara och ske precis där man sitter. Innanför sin komfortzon. Det blir utanför, men den är ändå innanför, för du behöver inte byta stol, du måste ändå utvecklas. Du vet, när jag började där för 20 år sedan, när jag jobbade på företagssidan då, då fanns det inte bredband, då var det så här analogt. Och de här tjejerna som jobbade med hela den betalningsdelen, de har utvecklats enormt när man sitter kvar på samma stol. Så då gäller det att vilja få dem att följa med. Så när verksamheten utvecklas så utvecklas man själv utan att man behöver liksom byta stol? Ja. Det låter väldigt hoppen i världen, tycker jag.